Da tar jeg bilen på vei til Sverige. Det er nyttårsaften. Klokka er halv 10. Happy New Year! vi har We're a party going on in here, huh? Nej, men ska vi hålla på med en låt här som jag och Ellen har skrivit. Och förhoppningsvis så blir det väl bra. Vi sitter här och jobbar lite grann med texter och idéer och sånt där. Jag har ju känt Ellen ganska länge nu. Hon började ju göra låtar redan tidigt. Och jag fick en stor ära att spela in några demos ihop med henne redan då. Och då såg jag vilken fantastiskt bra låtskrivare hon var. Och jag ville faktiskt jobba med henne redan då. Men det blev inte förrän nu 10 år senare som jag fick chansen att göra det då. Och det känns kul. 21, vi lägger bara rätta takter här. Vi lägger ett förspel. Har du behov för att skriva texter som betyder något och som kan betyda något för andra i deras liv? Många leder efter den perfekta personen i livet, den ena rätta, den stora kärleken. Bra, Ellen!